dagens och välkomna till denna veckans tristista. Som ni märker idag så blir den lite senare än den brukar vara på grund av arbete och så vidare. Så vi tänkte att vi tar en dubbellott idag. Som ni ser står det fortfarande gul lott på den, god jul på lotterna. Men det beror ju på att jag köper ju lotter i förväg, så att de här köpte jag ju efter jul denna gång. Så att det blir god jul idag med. Vi hoppas det är mer vinst på den här än det har varit på de senaste trisslotterna. Så utan fördröjning kör vi på. Som vanligt. Det är bra att skrapa med den här också. Det funkar. Ska vi se. Ska vi se, nu får vi hoppas på vinst idag. För nu har vi haft några dåliga tisdagar här. Så. Vi ser, vi börjar med 1000 där. Åh, 1 miljon. Ja, det kan vi ta. Varje dag i veckan. Och en tv-triss. Ja. Vi kör rakt över här så ser vi vad det blir med en gång. Vi fortsätter här i en rak linje. Ja, 120. Och 90. Det verkar som de små beloppen på den här sidan. Och en tusenlapp. Då har vi två stycken tusenlapp. Sextio till. TV-trista, ja, spännande. 260 och 2000 och 2 TV-tris. Tvåhundring. Och en 500 och en 100 000. Så. Vi lutar åt en 60 kanske. Ja, vi kör vidare. Ja, en 1 miljon räcker jag fram till. Och en 200. Och en 150 där. Har vi någon 150 innan? Nej, det hade vi inte. Det var en 120. Och en 500. Och en 150. Det var dåliga lotter vi hade den här gången. 150, 150, 120, 150. Nej. Tar vi extra chanser med då. Ja, då blir det 60 i alla fall. Då har vi i alla fall vinst den här gången för lotten. Även om det är plus minus noll. Så det är bra att det blir någonting i alla fall. Det är alltid trevligt. Det kunde ju varit 1 miljon gånger 10 där istället. Det var fint. Men, ja, ja. Man får ta det som det kommer. Man får nöja sig med det lilla ibland och... Det är i alla fall vinst. Och det är vi tacksamma för. Så det var dagens tristista. Hoppas ni tyckte det var spännande och fint. Prenumerar ni inte så gör gärna det nu. Så syns vi nästa tristista som vanligt. Och glöm inte. Varje sekund är en chans att vinna på trist. Fast lite mer än 60 då. Hej då.